Ja, välkommen Merdad. Tack. Ja, den behövs inte, jag har den. Okej. Först och främst, jag ville tacka er för att ni arrangerade den där fantastiska konferensen. Så många som klockan 9 kommer och vill lyssna hela dagen på den ämnet. Det visar sig helt enkelt hur viktig är frågan då. Men jag tackar alla deltagare också. Jag börjar gärna att lite mer berätta vad jag sysslar med, och för att ni får lite bild av hur vi hamnade i den där ämnet då. Egentligen jag är fildoktor i sociologi från Stockholms universitet, där jag har disputerat. Jag är som genusforskare och etnisk forskare, och i första utredning som jag skrev för regeringen, det var redan 20 år sedan då. 1997 jag skrev i kvinnomaktutredningen en bokkapitel som heter Invandrade kvinnor utmanar männens roll, om maktkonflikt inom invandrarfamiljer. Redan där kan man se att jag inte är himla offersorienterad, utan aktorsorienterad. Titeln skriker högt. Jag vill inte bara se, åh vad hemsk är situationen. Jag vill lyfta upp hur invandrade kvinnor utmanar männens roll då. Den är nästan min nisch då, att jag fokuserar på makt. Och en sak till som jag kommer efter presentationen nämna. Även när jag skriver en del i international och svensk tidskrifter kring samma ämne, avhandlingen blev återigen invandrare kvinnor som bryter mönstret, om makt och konflikt inom invandrare familjer, hur maktförskjutningen påverkade relationen. Den finns tillgänglig här. Om hos mig kan ni köpa 100 kronor. Jag har tagit några ex av detta om ni är intresserade. Då. Det är doktorsavhandlingen som jag har skrivit kring just den ämnet. Sen jag har skrivit 2004 en annan bok, sociologiska texten om familjen, etnicitet, feminism och rasismen. Jag tog några ex av detta som bara kan säljas 50 kronor, inte mer. Sen jag har skrivit massa bokkapitel om invandrade flickor som fyrfaldiga förtryckta. Och alltså först jag fokuserade på invandrade kvinnors situation, maktkonflikten inom familjen och skilsmässaproblematiken. Sen jag vände fokus från invandrade kvinnor till den så kallas andra generationen då, främst invandrade flickor då. Jag var med i debatten av redan i början av 1997 som man har skrivit heders är en kulturell fråga och etc. Då jag har skrivit en debattartikel i Svenska Dagbladet i början av 1997 att jag avvisade religiösa och kulturella skälen för att förklara hedersproblematiken. Lite troll för att alla bara försöker beskriva frågan med kulturfenomenet. Men jag kommer att återkomma. Sen, jag brukade inte använda särskilt mycket begreppet fäder. Och sen Merike Hansson som är redaktör för den här boken och sa till mig att Märta, vi vet att du är en av experter på den där hedersproblematiken, men du använder inte begreppet. Kan du vara snäll, förlaget ville sälja boken. Du använder bara maktförskjutning och maktkonflikten. Folk förstår inte riktigt vad det handlar om. Kan du använda ordet heder i din text då? Och jag sa, asch. Männens maktförlust vid migration är en del av hedersproblematiken då. Och då blev en bok om heder då. Plötsligt regeringen fattade, åh det var en expert som saknades här då. Sen 2010 de kontaktade mig. Precis den tiden. Kan du vara snäll skriva en kunskapsöversikt om hedersproblematiken? Och jag sa till, det var delegationen för jämställdhet, den andra utredning för regeringen som jag skrev 2010. Den heter hedersproblematiken, en kunskap över hedersproblematiken i skolan, en kunskap översikt. Men jag redan försökte göra en deal med dem. Jag sa, är ni säkert att jag är rätt person att skriva detta då? För att ni vet att jag
nästan grilla hela den här tankesätten som regeringen och media och samhället har. De sa, nej, lugn, skriv detta då. Men när vi var färdiga med rapporten, när jag presenterade, jag kom med några provokativa påståenden. Jag sa, ordet invandrare är rasistiskt. Opsan. Jag sa, andra fiering och etnifiering av våldet är rasistiskt. Opsan. Och ja, det var lite för mycket för dem, men ändå de publicerade detta då. Men jag tror inte det var den som faktiskt de var ute efter då. Jag har en intersektionell perspektiv som jag kritiserar väldigt hårt. Sen jag har skrivit en annan 2014 också, en annan utredning för regeringen, och det heter precis maskulinitet, etnicitet och andra män, en intersektionell perspektiv av förändring av maskulinitetsnormer bland vid immigrationen. Det är den som kommer att vara grunden för dagens föreläsning då. Sen jag har både 2014 gjorde en engelsk version av den utredning för regeringen som var om hedersproblematiken. Den handlar om related problem in school context in Sweden. Den finns både på svenska 2010, hedersproblematiken i skolan. Den utredningen, alla utredningen finns på länken på, vad var det, på regeringens sidan kan ni hitta detta då. Och sen jag hade en annan bok som är efter min avhandling, det är min största verk kan man säga, som jag är redaktör och flera kapitel har skrivit. Migration och etnicitet, perspektiv på mångkulturellt i Sverige. Två kapitel av den här boken handlar om just invandrade män och jämställdhet. Går det ihop? Och en annan kapitel om just kön och generationskonflikt inom invandrade familjen utifrån en intersektionellt perspektiv. Och absolut sista verk som jag har skrivit, det är en bokkapitel i den här boken som har kommit nyligen, och skolans möte med nyanlända, där jag har skrivit om ensamkommande barn, kön, kultur och etnicitet, och där försökt att återigen provocera media. Och där visade jag utifrån en kunskap och översikt, inte genom att trolla. Ensamkommande barn är en av de mest framgångsrika grupperna i samhället, både i skolan och i arbetsmarknaden. Opsan, här vi ser hela tiden, de är mest problematiska gruppen då. Så går det relationen mellan akademisk världen och den där medievärlden. En hat-kärleksrelation. Vi är beroende av dem samtidigt. Aldrig vi litar på dem. Då. Att, och de vill gärna förenkla. Men i alla fall, så sent som 8 mars, Svenska Dagbladet skrivit för första gången någonting riktigt bra när jag gjorde intervju med mig, att det blev invandring en möjlighet för kvinnor. Tack, det var riktigt bra ord och formulering. Jag var orolig att det kommer en rubrik som visar helt annan bild. I alla fall, jag är genusforskare i grunden och botten, etnisk forskare, och senaste åren började fokusera på maskulinitet och ungdom. Nu jag har en projekt som jag är projektledare, som vi tittar på ensamkommande barns integration och jämställdhetsutveckling under 4 år. Och den har börjat så sen som januari 2017. Det är min absolut nyaste forskningsprojekt som jag sitter. Det får vara nog om mig, och nu vi fortsätter med jaha. Du sa, kan man med ändra med detta, men här är den sidan överhuvudtaget. Kanske ni har inte kopplat den då. Är det någon tekniker, du vet?
Medan tekniker håller på, jag vill inte förlora tiden. Jag börjar direkt om ni, det är okej då. Jag ska säga några grundläggande utgångspunkt. Jag har en intersektionellt perspektiv. Det innebär att jag tittar gärna på maktkonflikten och inte på kulturella skillnaden då. Makt blir central för mig då. Och det innebär att jag tittar på olika maktordningen, klass, kön, etnicitet, ålder, sexuell läggning, hur den fördelning av makten inom familjen och inom samhället och olika maktordningen påverkar. Jag har på så sätt jag har en mångdimensionellt perspektiv. Låt mig tydliggöra kring invandrarmännens situation, hedersproblematiken och överhuvudtaget frågor som berör etnicitet. Det finns framförallt när det gäller våld i nära relationen. Det finns tre tankesätt. Ena, de som har en könsmaktperspektiv. Radikalfeminister som menar att man ska inte prata om hedersfenomenen. Man ska inte prata om något som skulle vara annorlunda, utan männens våld mot kvinnor är generell våld. Ja, oh, vad bra, det var fel. Okej. Jag gör så här. Nej. Nej, men du får nog bara klicka dig här. Okay. Och så har du redan på den stora. Så, ja. Okej. Okay. Jag först vill bli klart med den här utgångspunkten. Ena är återigen könsmaktperspektivet som tittar på hur våld mot inom invandrarfamiljen, hedersproblematiken är en könsmaktfråga. Man vill inte säga att detta är något speciellt våld. Man ville bara säga att den är en universalt våld. Det kallas universalistiskt perspektiv. Och den har sina poängen för att den säger att etnifiering av våld ger fel fokus. Den leder till att vi glömmer bort att våld mot kvinnor som en del av genusordning blir plötsligt en kulturell fråga. De menar att felet med den här tankesätten är att man underskattar att även i Sverige vi upplever våldet och man dikotomiserar vi och domtänkande, de är patriarkala, vi är jämställda och de menar att den här tankesätten är problematisk. Jag tycker att den universella tankesätten har sina poängen, men nackdelen kallade jag mina texter de är naiva feminister för att trots allt unga, tusentals unga kvinnor med utlandshärkomst och unga döttrar med utlandshärkomst, de är extra utsatta. Om vi skulle bara titta universal, allt handlar om våld mot kvinnor och vi ska inte prata speciellt om hedersproblematiken eller så, då min fråga var vem som missgynnas av detta då? Och då jag kritiserade den där perspektivet som naiva feminismen. Alltså jag har ingenting emot att tala om våld mot kvinnor i generell term. Men när jag kommer att fokusera på just hedersproblematiken eller våld inom invandrarfamiljer, titta hur etnicitet, ålder och klassen påverkar. Likaväl när man talar om andra sorter av våld, det måste man lyfta upp då. Det finns motsats till den där universalistisk radikal feministiskt tänkande. Det finns en kulturaliserad tänkande som försöker säga att hedersvåld är någonting kulturellt. Det har med en annan kultur att göra. Det har med patriarkatet att göra. Det har inte med oss att göra. Invandrare man. Redan klart. En potentiell förtryckare. Att de har en kulturbagage som de använder våldet då. Och etnifierar folket då. Etnifierar våldet då. Man gör invandrarmän som en andra män som jag kommer att förklara vad riktigt betyder detta då. Och vad är problemet med detta? För att man säger att våld är överrepresenterat bland invandrarfamiljer. Varför du vill inte erkänna detta? Jag har skrivit. Vilken grupp tror ni våldet är mest överrepresenterat?
Har ni någon bild av detta då? Det är självklart invandrade familjer, eller hur? Självklart de som kommer från muslimska länder. Självklart det är speciellt de som kommer från Nordafrika. Det stämmer. Men, en liten men, mest våldet förekommer inom familjer där männen är svensk och kvinnor är från Sydostasien. En liten konstigt undantag. Om våldet är kulturellt och etnifierat, och hur vi kan förklara att den mest överrepresentativitet av våldet är där männen är svensk och kvinnor är från Sydostasien. Jag har en doktorand som håller på att skriva om just Thailands kvinnors upplevelse av våld. Vi skriver tillsammans. Kommer förhoppningsvis 2017 publicera detta. Jag glömde bort att säga att nu är jag docent i socialarbetet och lektor vid Mälardalen högskolan. Men som håller på med den där våld inom bland, så kallas blandäktenskap också. Men okej, om våldet förekommer även i den varianten, då får man säga, är inte detta framförallt en maktfråga? Och våld som en maktmedel används för att upprätthålla dominans. Männen använder våldet för att upprätthålla sin dominans när de saknar legitimitet. Oavsett vi talar om svensk eller utländsk män. Okej, om dessutom, jag ska verkligen säga till dig att när vi gör hela den här hedersproblematiken, våld inom invandrarfamiljer, invandrarmännen som den andra, det betyder att vi är normer. Det är lugnt med oss. Vi är jämställda, kloka, normala, fina, trevliga. Ingen konstighet hos oss. Om det kommer våldet, det är någon korkad man. Men det är dum som representerar en kultur då. Det är dum som representerar patriarkatet. Feminister kritiserade hårt det här perspektivet och menar att den är inte bara rasistisk för att det skapar en viodomtänkande. Den döljer könsmaktordningen i Sverige. Då blir vi jämställda. Då plötsligt genusordning försvinner från landet då. Då blir enstaka problem som enstaka man som är alkoholist eller hade någon dålig uppfostring som använt våldet. Jag har en tredje utgångspunkt, en intersektionell perspektiv. Varken universalistiskt eller partikularistiskt. Inte enbart titta generellt som enbart i genusordning och inte enbart som en kulturell fråga som är speciellt för vissa invandrargrupper då. Utan jag har en intersektionell tänkande som är kontextuell. Jag tittar gärna hur maktrelationen samverkar eller kolliderar med varandra. Till exempel jag har skrivit om många invandrare kvinnor trefaldiga förtryckta. Som kvinnor, som underklass, som etnisk minoritet. Som etnisk minoritet som drabbas av diskrimineringen, som underklass drabbas av segregation och klassklyftan, som kvinnor drabbas av den hårdare patriarkala strukturen. Då jag tittar hur de olika maktordningen samverkar. Eller jag har skrivit en annan bokkapitel om invandrarflickor som fyrfaldiga förtryckta. Och jag försöker beskriva en del, inte alla, en del invandrarflickor som är underklass, etnisk minoritet, kvinnor, dessutom barn som drabbas av föräldrars förtryck. Och då, jag använder det, jag har skrivit mer än 50 bokkapitel, artikel, böcker. Jag har aldrig använt ordet kultur. Och allt handlade om just genus och etnicitet och ungdom och och det är intressant hur detta kan vara möjligt genom en intersektionell perspektiv. Jag ska säga sista ordet. Jag var hos tandläkare
som introducerar själva tankesättet. Jag var hos tandläkare och frågade mig att Märta, att jag ska börja med tänderna. Har du allergi mot någonting? Jag sa nej, det har jag inte. Jag sa vänta, jag har den då. Hon frågade vad då? Jag sa jag är allergisk mot kulturalisering då. Det är jag verkligen då. Jag var under helgen i Holland och hade en konferens kring kvinnodag, nästan kring samma ämnet, och mycket trevlig kollegor och vän till mig. Jag hörde alla de tråkiga klisché invandrare menen, de är problemet och de kan inte samhällsnormer och viskar. Och han föreläst typ 2 timmar och jag har inte hört en enda gång någon ord om diskriminering och dess betydelse. Jag sa, fattar du vad du talar om då? Du talar om invandrare, integration och allt. Ordet diskriminering har inte en enda plats i den diskussionen. Alltså den värsta som kan hända, det är kvinnor som internaliserar patriarkala tankesätt. Mer än männen skriker för patriarkatet. Värsta som kan hända, att en del med utländsk härkomst försöker att internalisera rasistiska diskursen. Bästa alibi för att ju sälja budskapet. Jag har tydliggjort vad har jag för utgångspunkt. Jag kommer med det intersektionellt tänkande försöka beskriva hela den här frågan och problematiken. Okej. Trots att sedan 80-talet, det blev en enorm stor våg av flyktingskapet, och först var Chile, sen var Iran och många andra länder, och sen var efter från Jugoslavien inbördeskrig kom jättemånga, och den där flyktingsfrågan skapade en debatt, diskussion att hur ska gå till den här integrationen, och är de en belastning eller möjligheten. Men diskussionen blev mycket aktuell precis efter 2015. Nu blev det en helt annan situation. För att det var en rekord att det har kommit 168 000 faktiskt under bara 2015. Och hälften av dem var unga, barn. Och en fjärdedel av alla var ensamkommande barn. Och bland de ensamkommande barn som var en stor majoritet pojkar, 80% då, från Afghanistan, det är 93%. Då blev en rejäl diskussion. Hur ska vi integrera dem? Är de inte en hot mot jämställdhetsutvecklingen? Då kommer man vidare i Berlin, hur dessa unga pojkar som nyanlända, de våldtar, eller i Stockholmsfestivaler, de trakasserar kvinnor, och oron åkar. Är detta gruppen en problematisk grupp eller inte? Som kan hota jämställdhet, och hur ska vi ta hand om detta? Jag har fullt förståelse att varför frågan blir riktigt aktuell då. Och just den frågan kring jämställdhet och integration. Kan vi ha en policy som kan kombinera de två aspekterna då? Och i så fall på vilken sätt? Jag kommer att fokusera på detta då. När det gäller flyktingar och invandrare etc. Nej, den går inte. Kom igen. Den där är lite konstigt. Är det något fel här eller på? Jättekonstigt. Vi har ju liksom kört och checkat det här flera gånger. Jag vet inte varför. Om jag kan med hantar. Jo, det ska ju bara funka. Men, aha, titta. Jaha. Vilken ville du ha fram? Nej, det var före. Det var den här. Så? Säg mig, vad har du gjort för att jag ska... Jag gjorde så här, men funkade inte. Men okej, jag ropar på dig om det ska vara något. Okej. Du kan gärna stå här om du går. Säg till mig när jag ska vita.
Den här är inte... Jo, det är här. Okej. Okay. Gärna, du är stor här. Det blir tröst för mig då, om det är okej. Okay. Jag kan stå. Gärna, för att inte bli avbruten. Tack för besväret då. Okej. Okay. Jo, nu har jag lite friare händer, som man kan säga. Jo, man kan ha tre utgångspunkt för att studera den nyanlända invandrade grupper eller flyktingars situation i landet. Den första utgår från en socialpsykologisk perspektiv och menar att själva flykt skapar en kris. Man talar om flyktingskris då, och eller invandrarkris då. Och den skapar en identitetskris. Vem jag har varit, vem jag är, nya situation etc. Och man känner sig, sin identitet har ifrågasatts och man måste skapa en ny identitet. Då en socialpsykologisk perspektiv fokuserar på identitetsfrågan och identitetskrisen. Och jag har skrivit även en del kring detta. Den andra har en antropologisk utgångspunkt. Vi har en viss kulturella norm och värderingar. Afghanistan och Iran har annan norm och värderingar. Och när folk kommer hit, det blir krock mellan deras norm och värdering och våra norm och värderingar. Och det är inte märkvärdigt. Ju större kulturkrock, det är svårare att bli integrerad. Och det är den där kulturkrocken som kan vara förklaring till att extra våldet bland en del invandrade familjer och män och så. Den har en etnologisk perspektiv. Etnologer, ni vet, är väldigt intresserade av exotiska saker. Och det är den exotiska gruppen som kommer ha en massa andra kulturer och så. Dessvärre och tråkigt, den tredje perspektiven, eftersom jag är sociolog, jag kommer att fokusera på den tredje perspektivet då, som säger att flyktingsstatus och minoritetsstatus, det är en maktfråga. Man tappade makten då, man förlorar makten utifrån just som flykting får en status, även som en etnisk minoritet. Man kan inte språket, man är inte i arbetsmarknaden. Man behöver nya sociala nätverk etc. Och detta kan invandring och flykting kan leda till en förlust av makten. Och jag försöker att genom detta kommer att gå igenom hur detta påverkar på relationen och situationen bland inte minst invandrare, män och kvinnor. Nu funkar. Du kan sitta lugn och ro. Vad bra. Okus pokus. Okej. Först jag ville komma och säga att trots att invandring kan påverka alla som män, kvinnor, barnen som kommer till det nya samhället, jag vill säga att det finns inte samma upplevelse. Min doktors avhandling som jag har skrivit och gjorde intervju, inte minst med 54 iranska familjer i Sverige. Jag ställde frågan, både de som var skilda och de som lever tillsammans då. Om politiska situationen skulle ändras i Iran, är ni beredda att åka tillbaka? Kvinnor uteslutande svarade nej. Vi åker här för att hälsa på. Träffa familjen och vänner och släkter. Det är trevligt. Nej, men vi ska inte bo där. Det är inte bara politiska situationen som är problemet. Det är samhällsstrukturen som vi ogärna ville bo där. När jag frågade männen uteslutande sa ja. Det finns skilda upplevelser av invandring utifrån hjärnors perspektiv. Det är inte märkvärdigt. Ofta männen, inte nödvändigtvis alla männen, men många männen förlorar makten vid invandring. Utifrån genus perspektiv, utifrån klassperspektiv, utifrån generationsperspektiv och alltså utifrån klass, kön, etnicitet och ålder eller generationen. Jag kommer att fokusera på detta. Tidigare han var i hemlandet,
Kanske någon hade en bra arbete och här kommer att förlora sitt arbete. Det blir klassresa nedåt. Som män hade betydligt mer patriarkala privilegium hemlandet. Till exempel Iran har rätten och monopolen till skilsmässa. Strunsamma om du vill att du älskar mig eller inte. Du måste leva med mig för evigt tills att jag bestämmer om jag vill skilja mig eller inte. Okej, det finns undantag i laget. Om jag är kompetent, om jag är impotent, om jag är knäppskalle, om jag har någon obotlig sjukdom, då du har rätt att gå till rättegången, domstolen, och fråga, är det okej att jag skiljas då? Och domstolen går med, då du kan skilja. Annars jag har rätt att skiljas. På så sätt den där, det är en enkelt exempel av den patriarkala privilegium. På så sätt, många av de privilegium som männen hade hemlandet, man förlorar här. Och jag återkommer att fördjupa mig kring detta mer. Bara nämna kort. Även som fader, en auktoritet i hemmet mot kvinnor och barnen. Här, i många fall, varken kvinnan listar på mig eller barnen ens bryr sig vad jag säger då. Jag förlorar makten som den självklara familjens auktoritet. Maktförlust i föräldraskapet. Maktförlust i genusrelationen. Maktförlust i klassrelationen. Och maktförlust i generationsrelationen. Det är många männen upplever en maktförlust som jag återkommer att säga hur den påverkar deras beteende och attityder. Men kvinnor... Många gånger kvinnor gör en klassresa uppåt. Om jag tar bara en exempel. Det beror på varifrån man kommer, vilken gruppen som har kommit. I Iran det är 14% av kvinnor som är sysselsatt i arbetslivet. Här kommer man för. Många blir helt enkelt hemmafruar ändå. I många länder också. När de kommer hit, de får eget ekonomi. Oavsett om du är socialbidragstagare, studerar, du är arbetslös eller försvarsarbetar. Du har din egen ekonomi. Och i genusrelationen det blir en annan femman för kvinnor. Då. Utifrån normer också, utifrån här är det ingen skam att skiljas. Då. Och den här utifrån genusperspektiv kvinnor vinner på invandringen. Utifrån klassresa, många gör en klassresa uppåt tack vare invandringen. Det är därför som sagt just 8 mars jag har återigen efter nästan 20 år lyftat upp igen. Invandring är en möjlighet för kvinnor. Och en klassresa uppåt utifrån genusperspektiv en mer jämställd samhälle jämfört med vad man har upplevt i hemlandet. Utifrån etniskt perspektiv kan hon uppleva diskrimineringen. Jag återkommer till detta. Även förlora sin auktoritet som föräldrar. Men minst sagt utifrån genusperspektiv och klassperspektiv många kvinnor vinner på invandringen. Då är inte märkvärdigt hon upplever invandringen mer positiv än mig. Då redan vill jag lyfta upp hur invandringen påverkar. Det varierar. Inte bara beroende på om det är kvinnan eller männen eller barnen. Till och med beroende på din klassbakgrunden. Medan här i mina undersökningar och andra undersökningar visar att många kvinnor är nöjda med invandringen. Forskning i USA visar att iranska kvinnor som åkte från Iran, många av dem är missnöjda med invandringen. Varför det? Enkelt. De var överklassen i landet och förlorade, blev en klassresa nedåt i USA. Därför de är mer missnöjda. Hänger ni med? Allt måste titta på kontexten. Klass, kön, etnicitet, ålder. Man kan inte komma med massa klischéer.
invandring är positiv eller negativ. För män är det bara positiv, negativ. För kvinnor är det negativ. Även min undersökning visade för männen som i det här landet känner sig mer framgångsrika, invandringen var positiv. Jag ska inte gå till mina intervjudeltagare. Jag gärna tar mig själv som en exempel. När de två första månader jag var i Sverige, jag grät och grät och grät. Jag var i en liten by eller stad som heter Tibro. Kanske ni känner till det. Förhoppningsvis ni hörde den där lilla byn. Eller? Och sen jag sa, herregud, jag har förlorat min identitet och allt. Och jag sa, jag hamnade i en helvete. För sig, det var kylig helvete. Då. Det var mitt i vinter. Då. Men jag, nu, om jag skulle fråga mig i Iran, vill du komma bli en minister? Då? Jag säger, det är åt helvete. Jag trivs här då. Man ändrar sina normer och värderingar. Sin position. För mig invandring blev en klassresa uppåt. För det första. Och dessutom, återigen, vad har för man bakgrund? Vi pratar mycket om kulturkrock, krock och krock. Vilken jag blivit jäkla trött på. Men jag har skrivit återigen i tidningen, invandringen kan vara resa hem. Jag har skrivit att invandring till Sverige handlade om att resa hem. Opsan. Jag menar att en grupp som välutbildade, sekulariserade, urbaniserade medelklass i till exempel Iran, man hamnade i internt exil. De var i landet, men de delade inte värderingar med den dominerande normen och värderingar. I hemlandet de marginaliserades, avrättades, blev arbetslösa, sparkades och utvisades. Eller de försökte rädda sitt liv för att komma hit. Jag säger att den gruppen redan i hemlandet var i intern exil. Hade konflikt med dominerande normer och värderingar. När de kommer till Sverige och liknande länder, trots upplevelse av diskrimineringen, trots att de i början kan ha det svårt att, kan inte språket och har det svårt att etablera sig. Men man delar många normer och värderingar. Jämställdheten, mänskliga rättigheter, barnsperspektivet, etc. etc. Man känner sig hemma. Hänger ni med? Att det är gruppen i själva verket. Det är en, jag menar, det är viktigt att när vi studerar, vi talar om, generaliserar inte alla som bara invandrat. Och använder löjliga begreppet som invandrarkultur. Herregud, lilla Sverige har en kultur och världen över har en annan kultur. Som alla som kommer bli invandrarkultur. Eller invandrare män. Och då vill jag säga att det är väldigt viktigt att man lyfter upp att den variationen mellan både invandrare, män, kvinnor, hur ska vi studera detta? Det är väldigt viktigt att ta en kontext och jag försöker genom återigen en betoning till makten förklara detta. I alla fall... Kvinnor är mer nöjda av invandring än männen, inte bara för att många gör klassresa uppåt och utifrån genusperspektiv, utan utifrån etnisk perspektiv. Kvinnor och männen upplever inte samma etnisk diskriminering. Alltså, för det första, kvinnor som kommer från andra länder här som upplever diskrimineringen. Många som kommer från andra länder, de redan hemlandet var den andra. De var andra klassmedborgare. Menen var normer. Och därför chocken av diskrimineringen är betydligt hårdare för männen. För att de var normer, plötsligt de blev den andra. Men kvinnor då, herregud, redan man var den andra i könsgenusordningen. Därför man har bättre pansar för dem att bemöta diskrimineringen. Medan männen sitter och byter kanaler och berättar att de var överbefälhavare och de var si och så. Och berättar om sina nostalgiska sagor.
kvinnor satsar hårt att klättra upp då. Skolan, man börjar med vilken jobb som helst. Man tar gärna städjobbet och satsar på utbildning och vill gå vidare. Och männen säger, nej, jag som var överbefälhavare ska jag ta det här jobbet då. Och upplevelsen av diskrimineringen blir betydligt hårdare. För att han för första gången i historien blir den andra. Han var inte norr, hemlandet, han var normen. Kvinnor var inte hemlandet normer som kvinnor. Männen var normer utifrån just etnisk aspekt och även genusaspekt. Här blir den andra. Inte nog med detta, utan invandrade män kan uppleva hårdare diskriminering för att just majoritetssamhällets syn på dem är betydligt mer negativ. En undersökning som jag har gjort eller analyserat, en mångfaldbarometer, boken var tjock, det är Gävle högskolan som publicerade, jag med några kollegor från Gävle högskolan och Uppsala universitet, vi har skrivit en artikel kring 10 års mångfaldbarometer, och där visade igen attityden, svensk männens attityd mot invandring och mångfald är betydligt hårdare än kvinnor. Ena. Andra. Alla undersökningen tyder på att synen på invandrare män är mer negativ än invandrare kvinnor. Alltså invandrare kvinnor tolkas stackars offer som vi måste solidarisera. Vi måste hjälpa till. Även den är rasistisk tankesätt. För att den stora systern måste rädda den lilla systern då. En offersperspektiv. Men ändå, man vill gärna hjälpa till då. Men invandrarmän, den där potentiellt hoten då. De är förtryckare. De hotar våra norm och värderingar. Då jag har skrivit att, inte minst i min bok, etnisk spänning delvis handlar om spänning mellan minoritetsgruppens maskulinitet med majoritetsgruppens maskulinitet som konkurrerar med varandra. Är ni med? Att försöka lyfta upp att bakom just vad vi talar om etnicitet, det finns andra saker som egentligen kan spela roll. På så sätt jag ville betona, om männen upplever mer diskriminering, då risken att han blir den andra blir betydligt mer. Och vad menas med den där att omvandla till andra män? Han är inte normer. Han är inte självklara auktoriteten. Många av dem kan bli marginaliserade. Och inte nog med detta. Hela tiden utpekas, stigmatiseras. Som bär en förtryckande kultur. Återigen, jag vill gärna insistera. När våld inom svensk familj förekommer, varför vi säger inte männens våld mot kvinnor i Sverige är en del av Sveriges kultur? Vad är fel med detta? Om vi har så många våld som kommer dagligen inom svensk familj. Varför vi säger inte det är en del av männens kultur eller Sveriges kultur? Då? Utan för försöket säger nej, vi är jämställda. De där korkade männen har inte riktigt uppfostrat. Men varför om våldet inom invandrarfamiljer kommer och vi måste säga nu invandrare kultur och patriarkala kultur och alla männen skulle bära skulden för detta. Då? Varför? Då vill jag säga att omvandla till andra män, det är en del av en rasistisk diskurs, andra fiering av männen. Jag brukar rätt mycket bli tack och lov. Nu när jag känner att vad klokt var jag att jag valde just den ämnet att syssla med. För att alltid 8 mars jag blir bjuden väldigt mycket i olika länder och i Sverige i många olika städer och nästan jämt.
Jag kände inte en enda år som jag var inte inbjuden att prata om jämställdhet. Då. Vet ni hur jag börjar min föreläsning? Jag börjar reta. Jag säger, hahaha, 8 mars, ni bjuder en man pratar om jämställdhet. Då. Man börjar småskratta. Jag säger, hohoho, inte vilken man som helst. En invandrare män på 8 mars skulle föreläsa om jämställdhet för dem. Man börjar lite mer skratta. Inte vilken invandrarmän som helst. Den invandrarmännen har kommit från en islamisk land som Iran då, som ville föreläsa om jämställdhet. De exploderar av skratter och säger, inte nog med detta. Ni får betala den här männen för att lyssna på. Vad vill jag säga? Så är det. Jag också har invandrade bakgrund. Jag är dessutom en man. Jag har min familj också. Ingen konsekvent. Men varför? Just för att man har en annan härkomst måste få en etikett, en stämpel. Invandrare män som lika som potentiell förtryckare. Jag lovar, jag har skrivit faktiskt i media, om jag går i en affär, 10 gånger kallas tjuv, oavsett om jag tar ingenting, 11 gånger kommer jag ta någonting därifrån. För att det spelar ingen roll om jag tar någonting eller inte. Om jag kallas potentiellt förtryckare. Om den bilden, stämpel påverkar. Stämpel definierar, utdefinierar människors plats. Tänk om ni på arbetet, eller jag som lektor på universitetet, om mina studenter ska komma och säga vilken jäkla korkade lärare vi har då. Jag måste gå och hänga mig eller lämna min avskedansökan då. Men tänk om man kommer och säga, åh vilken duktig och smart och kunnig föreläsare. Då jag får bli stolt. Andras bild av oss påverkar våra identitet, självkänsla, status etc. Därför är stigmatisering, stämpel, det är gift mot jämställdhetsutvecklingen. Det är inte en bra sätt att bekämpa patriarkatet. Det är en utmärkt sätt att permanentera patriarkatet. Jag återkommer, hur ska man bekämpa den här patriarkatet, inte minst inom så kallas invandrarfamiljer. Men i alla fall, jag tänkte säga att en omvandling till andra män, en omvänd klassresa efter migration också kan förstärka patriarkatet. Jämställdhet är en lyxfenomen. Om man tittar på kvinnomaktutredningen 1997 och även efteråt, allt undersökning tyder på. Vid ekonomisk kris, jämställdhetsutvecklingen avstannar. Jämställdhet är en lyxfenomen. Det vill säga en bättre socioekonomisk förutsättning skapar bättre möjligheter att jämställdhet ökar. Om jag blir som en man, marginaliserad, diskriminerad, exkluderad och har ingen, och dessutom min fru lämnar mig och barnen struntar i mig. Och sen jag skulle gå och predikera för den här personen och säga, hörru du, jämställdhet är fantastisk. Och han kommer att säga, dra åt helvete. Jämställdhet är en lyxfenomen. Man måste skapa bättre förutsättning för att ändra attityden. Och detta gäller inte enbart inom invandrarfamiljer, även i Sverige. Och jag återkommer till den då. Men återigen, en marginalisering, omvänd klassresa, kan öka maskulinitetet. Låt mig passa på en gång säga, även i Sverige, många männen som blir marginaliserade, de blir mer attraherade av patriarkala normer. Om ni ska titta på vad som har hänt i USA, delvis det är många männen som kände sig hotat, var attraherade av sexistiska budskapen som Trump hade. En marginaliserad maskulinitet ville gärna vrida klockan bakåt. Tillbaka de hårda nostalgiska maskuliniteten för att identifiera sig.
Och det är därför jag menar att den är en gift mot jämställdhetsutveckling. Och maktförlust utifrån en genusperspektiv efter migrationen. Många männen känner sig att de har förlorat den här makten. Och det är därför de har blivit mer attraherade av just patriarkala normer. Det är inte alla männen som gör så, jag återkommer. Men många upplever den här maktförlusten eftersom de är inte självklara dominerade paret i relationen. Använder till och med våldet. Våld förekommer där oavsett svensk familj eller invandrarfamilj. Männen strävar efter våldet, om vi ser inom heterosexuella relationen. Strävar efter dominans men saknar legitimitet. Man använder våldet som en maktmedel för att upprätthålla sin dominans. Och på så sätt när han har inte den självklara legitimiteten i familjen och till och med blir lämnat, då han kan dra sig tillbaka. När jag gjorde intervju med iranska männen som blev lämnad, en del sa Sverige är en feministisk land, de solidariserar sig med kvinnor. Och jag tolkade detta som bullshit. Det är en patriarkal röst som ville inte acceptera att han har förlorat makten och att kvinnan som hade ökade maktresurs kan ställa nya krav på relationen. Och därför man känner sig inte bara hotad, försöker skilja på samhället. Och myndigheter solidariserar sig med kvinnor. Jag och många kollegor har kartlagt. Jag hade en konferens med både jämställdhetsminister och integrationsminister och socialstyrelseordförande. När vi talade om våld mot kvinnor, jag återigen provocerade. Jag sa att ni är en del av problemet. Och stackars ordförande för socialstyrelsen, Opsan, på vilken sätt vi är en del av problemet. Jag sa ni har en neutral hållning. Kvinnojouren har en genusperspektiv. Om vi har en patriarkal ordning i Sverige och om ni skulle ha en, säga att vi skulle vara neutrala, vem gynnas och vem missgynnas? Egentligen man måste ha genusperspektiv för att kan bekämpa den där våldet. Då snarare vi försöker lyfta upp patriarkatet i det här landet. Många invandrare tycker att här är, vi har gått för långt när det gäller kvinnors rättigheter. Då tolkar jag det en patriarkal röst som när blev marginaliserad, förlorade makten, försöker att mer och mer bli patriarkal. Jag försökt lyfta upp i mina forskning varför många invandrare män och unga blev mer patriarkala, konservativa, religiösa, till och med använder våldet som politisk medel för att motverka den här förlorade makten. Jag gjorde intervju med kvinnor som sa jag fattar inte hemlandet, min man kontrollerade inte mig lika mycket. Men här, varenda steg som jag tar, han ville kontrollera mig. Så det är enkelt. Han har inte den självklara auktoriteten längre. Därför blir mer hotfull och försöker mer kontrollera. På så sätt vill jag säga att den är viktig. En kulturalisering försöker att säga vi är dumma problemet, vi är lösningen. I mitt perspektiv försöker jag lyfta upp hur diskriminering kan vara en gift mot jämställdhetsutveckling. Hur segregationen kan vara en gift mot jämställdhetsutveckling. Kanske vi är en del av problemet och inte bara lösningen. Kanske vi måste ifrågasätta hur vi bemöter, hur vi ser på andra. Generaliserar, stämplar, marginaliserar, diskriminerar. Då är kört möjligheten för jämställdhetsutveckling. Och som sagt, när jag talar om maktförlust utifrån en genusperspektiv, jag ville betona, vi tar sen några minuter en bensträck för att jag vill inte ni somnar. Jag tar bara de två, sen jag tar en bensträck. När det gäller en klassklyfta, jag tolkar negativ. Det är klart.
När jag talar om diskriminering, jag tolkar negativ. Men när jag talar om maktförlust utifrån genusperspektiv, männen förlorar makten då. Men jag tolkar detta positivt. Varför det? För det första, allt undersökning och inte minst min undersökning tyder på bakom jämställdhetsutveckling ligger kvinnors ökade maktresurs. Kvinnors ökade maktresurs går före männens anpassningsförmåga. Han får eller senare lär sig att anpassa med den nya villkoren. Och när jag talar om han, oavsett det är svensk eller invandrare jag talar om. Då. På så sätt, jag skulle säga att det blev en maktförskjutning i genusrelationen. Alltså kvinnors maktresurs har ökat. Den är positiv för utvecklingen. Inom många familjer, när jag gjorde intervju, de som var skilda, kvinnan sa, vi fattar inte. Han, när vi levde tillsammans, deltog inte i hushållsarbetet. Han har inte tog någon ansvar för barnen och visade ingen respekt för mig. Men i den nya relationen, jag hörde att han deltar i hushållsarbetet och tar barnomsorg. 17, varför han kunde göra samma sak? Annars hade det ingen anledning att skiljas. Jag säger, just därför. Skilsmässa gav en sanktion. Just för att din makt har ökat. Han försökt visa motstånd. Inte accepterat, därför har förlorat. Nu han lär sig, han måste skärpa sig. Kvinnors ökade maktresurs mer och mindre dikterar villkoret till männen. Den är väldigt viktig. Därför jag menar att återigen, jag aldrig förespråkar att jo, invandrade männen eller svensk männen har förlorat mycket makt. Därför vi måste ta hänsyn och lugn med jämställdhetsutvecklingen. Jag ska säga tvärtom. Strunt i vad han säger. Diktera nya villkoren då. Åka kvinnors maktresurser. Han lär sig för eller senare att anpassa med nya villkoren. Och vet ni vilken gruppen som kommer mest i jämställdhetsrelationen i Sverige? Det är två grupper. En av både är högutbildad, män och kvinnor. Den kanske inte är märkvärdig. Men den mest jämställdhetsrelationen förekommer inom familjen där kvinnan är tjänsteman och männen är från arbetarklass. Opsan! Arbetarklasskvinnor, männen brukar vara mer traditionella och den där patriarkala rosen. Hur detta kan vara möjligt att kvinnor från medelklass som lever med männen som från arbetarklass, det är den som är mest jämställda. Enkelt. Kvinnors högre kunskap, kvinnors högre status, kvinnors högre inkomst, närmare bestämt kvinnors högre makt, resurser, kompenserar den traditionella könsrollen. Därför det blir mer jämställt. Och då, min recept är enkelt. Om ni vill öka jämställdheten, både även inom invandrarfamiljer, satsa och öka kvinnornas maktresurser. Då är det större chans att komma. Sist och inte minst, det är maktförlust utifrån generationsperspektivet. Jag ser det som vi tar den där benestreket. Jag sa att det är inte bara en maktförskjutning i genusrelationen. Att kvinnor får nya makt och männen förlorar. Utan även utifrån föräldrar och barns perspektivet händer samma sak. Barnen får nya möjligheter som saknade hemlandet. Många barn. Och föräldrar förlorar den där självklara auktoriteten som hade hemlandet. I många länder barnen inte ens, man tolkar dem, de är värda att ens hälsa på när de följer med sina föräldrar. Och då när de kommer, de får nya, inte bara nya status och nya möjligheter, utan det blir en maktförskjutning mellan barnen och föräldrar. Och föräldrar som vanligtvis uppfostrar barnen för första gången, barnen socialiserar sina föräldrar. Pappa, så här säger man inte. Mamma, så här gör man inte. Unge, kan du vara snäll, fylla på den där blanketten?
Kan du följa mig till arbetsförmedlingen? Kan du hjälpa dig med den och andra? Det blir en omvänd socialisationsroll delvis. Och det betyder en maktförskjutning. Och den maktförskjutningen kan vara värst för fader. När könskonflikt och generationskonflikt eller maktförskjutning utifrån genus och generation samverkar blir värst. Fader och döttrar. Då konflikten mer blir intensifierad. För att den är både en könskonflikt och en generationskonflikt. Den som vi kallar heder och hedersproblematiken i stor del handlar om just den där maktförskjutningen och intensifierade konflikten utifrån kön och etnisk relation. Vad ska vi göra? Ska vi säga till barnen eller till samhället lugnt, provocera inte din pappa eller så? Nej, aldrig i livet. Precis med samma logik. Kvinnors ökade maktresurs är förutsättning för jämställdhetsutveckling. Jag vill säga samma sak. Barnens ökade maktresurs inom familjen är grunden för en demokratisk familjerelation. Och då snarare jag skulle säga tvärtom. Ökar kvinnorna barnens maktresurs mot sina föräldrar. Och detta handlar inte bara invandrade familjer. Likaväl i Sverige. Jag vet den är för vi är många föräldrar och det kan vara lite provocerande. Och säga att barnen har redan mycket makt enligt oss. Men det är lika bra att vi hör ungarnas röst, vad de säger. Då. Kanske de har en annan uppfattning. Jag tycker att ökade barns rättigheter mot föräldrar generellt, det är ett sätt att öka demokratiska förutsättningar för relationen. Och inte minst inom invandrarfamiljer. Då. Om det finns en chans för en ny manlighet som jag återkommer efter den benestreken. Jag vill säga att detta kan vara resultat av förändring i fyra aspekten. Vilket jag återkommer sist också. En aktiv antidiskriminering är viktig för att öka jämställdhet. En minskad klassklyfta och ökad välfärd och motverka segregationen. En viktig åtgärd för att motverka den där nostalgiska maskuliniteten. Kvinnors ökade maktresurs är väldigt central och även barns ökade rättigheter. Men låt mig säga hur, efter den lilla pausen, jag ska lyfta upp hur alla de fyra aspekterna påverkade på variationen av invandrade familjer och olika kategorier av manligheten. Alla männen är inte potentiellt förtryckare. Jag ska lyfta upp ambivalenta maskulinitet, nostalgiska maskulinitet och nya maskuliniteter. Hur de återspeglas inom samhället och inom familjen och inte minst inom invandrade familjer. Vi tar 5 minuter rast då.